Saint Clair. Jag var oerhört gentil dam. Jag kommer ihåg hon hade en underbar parfym. Hon frågade mig: "Du lilla Ingmar, vad ska du bli?" sa hon till mig. Och då sa jag mycket bestämt: "Jag ska bli regissör." Då sa hon alldeles mild: "Du menar ingenjör." Hon trodde att jag sa fel. Hon visste inte vad en regissör var för någonting. Jag började med dockteater. På den tiden så fanns det alltså kartor med tryckta bitar av dockteater. Och sen så kunde man klippa ut det och klistra upp det på antingen på plywood och så såga ut det. Och sen byggde man en dockteater. Det är det Alexander har gjort här i Fanny Alexander. Jag gjorde ju egna pjäser då. Och också så småningom så gjorde jag väl egna dekorationer. Och sen så kom min syster in i det hela och så kom min kompis Rolf med. Och så Lilian då, min systers bästkompis. Och det var vi som sedan hade teaterföreställningar. Jag har inget direkt minne av att jag dominerade den där tillställningen. Men jag tror nog att det var jag som bestämde pjäsen. Och sen så publiken då, det var ju då, vi hade ju alltid tanter och farbröder och släktingar och alla möjliga. Så det var väl publiken var väl en 5-6 personer som satt och tålmodigt och tittade på det här alltså. Och faktiskt förstår du, vi höll på med det där ända fram till jag tog studenten. Och sen så skildes ju Rolfs och mina vägar. Och då dog den där teatern. Men det var själva början. Jag har aldrig lämnat den där platsen, så att det händer fortfarande när det är tomt och tyst på teatern, när jag går in och sätter mig där och bara upplever scenrummet. Scenrummets tystnad. Och jag såg Alf Sjöbergs första föreställning här. Det var en barnteaterföreställning alltså. Den var så fruktansvärt påkostad och så otroligt vacker. Det var Geijerstams Storklas och Lilleklas. Och jag gick hem och fick feber. Jag hade feber i flera dagar. Alltså, därför att det var första gången jag hade varit på riktig teater. För mig är Dramaten början och slutet och nästan allting däremellan. Och det egendomliga är där att det som jag ju har gjort mig mest märkbar med i världen, det är ju alltså mina filmer och mitt filmande. Men det som är för mig det djupaste och det väsentligaste, det är ju arbetet här på Dramaten. Och överhuvudtaget Dramaten, alltså vistelsen i det här huset. Vilket år är det alltså ni träffas?
Som vi träffades var det 1938 var det nog. Han gick i plugget då, Norra Latin. Och jag var då sån där lite regissör på alla möjliga håll. Jag fick regissera lite grann barnteater för folkparkerna och... Men hur fick jag var, jag, det? Jag, jag, vem, jag var, jag, vem jag var det som fick tag på det? Studentteatern var jag ju på också. Hur var han då? Hur såg han ut? Ingmar? Ja. Ja. Det var en spänslig, vacker, uttrycksfull människa. Ibland med en basker på huvudet och ibland lite yvig i gestiken. Fruktansvärt mager var jag. Ja. Jag hade ju aldrig rå att äta, vet du. Så utstrålade han ju alla sorters erfarenheter som jag ännu inte hade fått göra. Som? Vilka erfarenheter? Vadå för? Ja, det var kvinnor och det var oerhört. Då hade jag börjat i någonting som heter Mäster Olofsgårdens teatersektion. Det var ett ungdomsarbete nere i Gamla stan. Och då började vi med en pjäs som hette Till främmande hamn. Som jag var väldigt tagen av. Det var min första iscen. Det var min första egna iscensättning. Och jag hade ingen aning om, jag hade ju aldrig gått på någon skola eller någonting. Lyckopers resa var det andra jag gjorde där. Och det var ju en stor iscensättning. Och så spelade ni i en kyrksal också där? Ja, vi spelade i Stadsmissionens kyrksal. Och det roliga var ju då att de hade en talarstol till vänster på podiet. Och när vi spelade då Till främmande hamn så ville jag ju såga av den där och ta bort den där. Det fick jag inte. Då gjorde jag om den till bar. Vilket upprörde många, men vi fick vårdas. En underbar sån här gammal, fin teater. Men den var invaderad av stora bruna hundloppor. Så att den gamla ensemblen hade inte blivit loppbiten. Men vi som kom dit, alltså, det var ju unga, du vet, och nytt blod. Jag kommer ihåg, jag satt vid mitt skrivbord och tittade och så satt en bruven hundloppa mitt på regiexemplaret och tittade på mig. Och sedan plötsligt var det försvunnen och sen så hade jag ju loppbiten. Vi var loppbitna allihopa. Vi spelade dessutom då en skamlöst publik repertoar, alltså. Det kan man ju verkligen säga. Alltså. Ja, mitt barn är med den där Lech Fischers, mitt barn är mitt. Renaud West. Och reducera moralen och sånt där. Ja, det var ganska bra. Och sen hade vi ju... Vårrevyer, eller nyårsrevyer. Nyårsrevyer hade vi. Nyårsrevyer. Kriskrass, filibom och utan en tråd. Ja. Ja, det var skoj. Och då dansade du. Det är inte möjligt. Jo, du dansade turkisk dans. Ja, tillsammans med Ellen. Ja. Min dåvarande. Det som var så märkvärdigt när med Helsingborg, det var ju det så var det väldigt skojigt. Men på det andra året som det Ingmar hade... Vi visste inte att vi hade så kul. Nej, det visste vi inte då. Det blir kul. Varje gång vi berättar om det så blir det roligare och roligare och mer absurt. Alltså, det hör ju till. Ja. Hur var han som chef då? Ingmar som chef? Ja. Ja, det vet jag inte vad man ska säga. Nej, det finns inget. Jo, men det var ju väldigt driftigt, måste man ju säga. Ja, och jag minns det inte som så förfärligt otrevlig. Utan du var ju berömd för dina utbrott. Vi hade ett pedagogiskt utbrott på varje produktion. Där du mästrade oss. Hur vet du så säkert att du säger de rätta sakerna?
Du har ju aldrig varit skådespelare. Jag känner. Är du aldrig rädd att känna fel? När jag var yngre och borde haft anledning att vara rädd, så begrep jag inte att jag hade anledning att vara rädd. Många regissörers väg är kantat av ihjälslagna skådespelare. Har du någonsin brytt dig om att räkna dina offer? I livet, eller låt oss säga verkligheten, så tror jag att det finns många människor som börjar skada av min framfart. Precis som jag börjar skada av andras hantering. Inte på teatern? Nej, inte på teatern. Jag ska säga dig någonting som faktiskt är rena sanningen. Jag älskar skådespelarna. Jag älskar dem som företeelse. Jag älskar deras yrke. Jag älskar deras mod. Eller dödsförakt, eller vad du vill kalla det för. Jag förstår deras flykt. Också deras svarta, hänsynslösa uppriktighet. Jag älskar när de försöker manipulera mig. Vänlig håll klaffen. Nej, Max. Det är lunchrummet. Och det är antagligen våran föreställning av Strindbergs Erik den 14:e. Tycker jag det ser ut som. Och där sitter väl Bibi. Man kunde få en makalös Chateaubriand. På den där kantinen. Där var regissören. Och där är regissören personligen, ja. Fast väldigt kort, tycker jag. Och där kommer Naima Wivstrand nu. Jag hade alltså ingen jobb. Och många familjer och barn att försörja. Och det var en bedrövlig situation. Och då plötsligt så dök Lars Levi Stadius upp, som då var chef på Malmö stadsteater. Han bjöd ut mig på middag och vi blev ganska på örat bägge två, och så frågade han mig om jag ville komma till Malmö stadsteater som regissör. Om man ser krasst på det hela, så kan man nog säga det, att det är nog den bästa tiden, ur teatersynpunkt, den bästa tiden i mitt liv. Därför att i mitt yrkesliv, därför att jag fick fullständigt fria händer. Grejen var alltså att jag gjorde filmer på sommaren, och sedan så fick de då som skådespelare som var på Malmö stadsteater, de fick roller i de filmerna. Och därför så småningom, efter några år, så hade vi en av, kanske inte så fin som Dramaten, men vi hade en av av landets finaste ensembler. Det var en fantastisk tid. Men alltså, när man tittar på listan över vad du har gjort under de åren, det finns ju år då du hinner göra 5-6 teateruppsättningar och så kanske 2 långfilmer på samma år. Hur gick det till? Nej, det var ju då en oavbruten verksamhet. Och det var så lustfyllt. Och det var ju skojigt att gå och fundera på då, och titta på de här skådespelarna och tänka det att, jo, men han ska vara med eller hon ska vara med, och så utgick jag ofta när jag skrev mina manuskript, så utgick jag ifrån att de här skådespelarna skulle vara med. Först några bilder från Malmö stadsteaters London-succé för Ingmar Bergmans uppsättning av Faust. Här är Max von Sydow och Gunnar Lindblom som korsade fingrarna för turen vid pressmottagningen på ambassaden. Där vi också fann Toivo Pavlo och hans hustru som svarade för dekoren. Så regissören Ingmar Bergman. Jo då, succé blev det.
Här ser vi Princess Theater och den imponerande reklamen för föreställningen. Det var skönt att ha det här rummet och kunna dra mig undan här. Så det här har varit ditt arbetsrum i 40 år? Ja. Och du har alltid återvänt hit under den tiden? Ja, det, nu har jag sagt att jag har flyttat ut och de kan flytta in här om de vill. Men de säger att det säger bara du kommer tillbaka. Så de har inte flyttat ut grejerna härifrån ännu. Nej. Ja, först ber jag få gratulera dig, Ingmar Bergman. Och ska man beklaga Dramaten, kommer du få tid med Dramaten nu i och med att du blir chef för den? Eller kommer du fortsätta vid sidan och syssla med filmarbete? Nej, det är så här att det blir Dramaten som jag ska ha tid med. 1963 blev jag chef här. Det var en fantastisk känsla. Förstår du, när, vad heter det? Ecklesiastikministern hette det på den tiden, Ragnar Edenman, ringde mig. Jag satt ute och klippte någon film ute på Filmstan och så ringde han till mig och så sa han, vill du bli chef på Dramaten? Och det var ju en svindelkänsla. Och jag var gift på den tiden och jag gick hem och talade med min hustru om saken. Och hon sa så visst, ja då är det slut på vårt äktenskap. Vad menar du med det? Det hade hon ju rätt i. Att, nej men sen, du vet, i och med att jag började som chef på Dramaten så var jag här 7:45 på morgonen. Och så var jag här hela dagen. Ända tills föreställningarna var slut på kvällen. Alltså jag gick väl hem vid 11-tiden. Med 4 regissörer och 19 skådespelare som nytillskott i stall Bergman börjar Dramaten sin höstsäsong, den andra i Ingmar Bergmans regi. På programmet står 2 premiärer i månaden och en stor satsning på skolteatern där man höjer åldern för besökarna och spelar pjäser i originalversion. När man tittar på nyhetsinslag från dina år som Dramatenchef så framstår du som en radikal chef. Du skapar ett skådespelarråd, att de ska bestämma repertoaren, och du skapar landsomfattande turnéer för att föra ut Dramatens verksamhet och sådär. Var du det? Var du en radikal teaterchef? Det här hörde ju ihop med hela min teologi som teaterregissör. Det viktiga för mig, det var faktiskt det att vi har 724 platser här. Och det viktiga för mig var att det kom folk. Det finns så förfärligt mycket kulturell lättja och så oerhört mycket slapphet och likgiltighet för kulturella manifestationer i det här landet. Att jag skulle vilja att Dramatiska teatern tog upp striden med all denna oerhörda indolens och passivitet. När man tittar på bilderna från den här tiden när du var chef här, så ser man en Ingmar med slips och kavaj. Hängde det ihop med chefsrollen? Du ser faktiskt annorlunda ut under de åren. Ja, det hängde nog också ihop med hela iscensättningen på något sätt. Därför att jag flyttade ju från Malmö. Sen gifte jag ju mig då. Det blev en alldeles ny iscensättning med Villa Djursholm och oerhört borgerligt. Och
jag trivdes ju med det. Det var ju jag som hade gjort den iscensättning. För jag ville liksom bort från hela min poemiska tillvaro. Och då kom Ibsen. Ingmar Bergmans återkomst till Dramaten med nya idéer där stora scenen är experimentplats kan nu allmänheten från och med idag studera från parkettplats, eller vad man ska kalla det. I detta nya ingår ju att Bergman kastat om begreppen så att folk kan sitta på scenen också. Redan vid det första offentliga repetitionspasset på Wojciech i morse köade folk för att komma in. Enda entrébiljett som behövs är att man skriver sitt namn i Dramatens gästbok. Tillar överallt! Börja. Kom då, vi ska se någonting. Var är botten? Ettan! Nej, förlåt mig. Det är för tidigt. Förlåt mig. Det var jag som hade fel. Så. Förlåt mig, flickor. Vi repeterade Wojciech. Mm. Och vi hade öppna repetitioner. Men sen ser jag där på, uppe på gradängen till höger, längst ut. Så sitter en recensent i Dagens Nyheter som heter Bengt Jansson. Mm. Och han hade länge haft ett gott öga till. Han skällde ut allting jag gjorde. Sen gick jag ut och satte mig vid min regibord. Men jag hade då in på scenen, så hade jag den här Bengt Jansson. Och så såg jag då hur han satt och tittade sig omkring och började göra miner och började anteckna och sånt där vidare. Och så tänkte jag alldeles lugnt att om jag nu, alltså när vi har slutat den här akten, går upp och ger Bengt Jansson en duktig snyting, då kan han rimligtvis inte recensera mig i fortsättningen. Nej. Så att det var en fullständigt... Det var överlagt, planlagt håll. Jag var inte dugg arg. Nej. Utan det var helt enkelt en taktisk, en planering. Jag planerade det här att jag skulle slippa Bengt Jansson i fortsättningen. Ja. Men vad gjorde du? Ja, så gick jag upp. Och sen, för att då var det lunchpaus. Och så möttes vi precis vid ena belysningstornet. Och så tog jag honom milt men bestämt här i rockkragen och sa: "Nu är din jävel så ska du se på fan," sa jag till honom. Och skifflade in honom, för jag ville ju inte att en massa folk skulle se. Jag skifflade in honom i det där jävla belysningstornet. Då satte han sig på golvet. Det stod en massa notställ på golvet. Och då så blev han så rädd så han satte sig på golvet. Och då släppte jag honom och så gick jag. Jag blev ju dömd till 5000 kronor i böter. Du vet, jag har en svart bok. Och i den boken skriver jag upp, för jag har dåligt minne. Jag skriver upp de som jag tycker illa om. Och så bak till i boken, upp och ner, så skriver jag upp de som jag aldrig kommer att försona mig med. Och där står Bengt Jansson. Jaha. Vilka är de senaste namnen där? Ja, det ska vi inte prata om. Vad man än gör, men svara aldrig en kritiker. Diskutera aldrig efteråt med en kritiker. Ha aldrig kontakt överhuvudtaget med en kritiker. Det ska vara på något sätt ett sterilt rum emellan konstnären och kritiken. Är det någon väsentlig skillnad på att göra teater i television och att göra det på den vanliga scenen? Ja, det är en enorm skillnad. Jag skulle vilja säga det att
televisionsteatern är ett medium alldeles speciellt för sig självt. Det liknar inte på något sätt vare sig teater eller film. Jag var först galen i tv, förstår du, när tv började vi, ja, då var jag på Malmö och vi kunde ju se då i Malmö kunde vi se dansk tv, för den hade inte kommit i Sverige ännu. Det är verkligen sant att det är bättre att förtjäna att vara glad. Förtjäna att arbeta. Jag ska berätta en hemlighet för dig. Kom. Vi som var då i Malmö, vi kom uppresande. Och det var ju inte inspelningar då, utan det gick ju rakt ut i luften. Alla tabbar, allting gick rakt ut i luften. Det var bara det att de hade räknat lite fel. Så att när vi kom in i studion då och skulle börja repetera, då ser du på den här venetianska gatan, då ser du Ria Wegner som står och lagar revbensspjäll tillsammans med en lappgubbe i lappgubbsuniform, alltså du vet, med en toppluva och allting sånt där. Och hela studion var full av rök. Och det var direktsändning. Det var en sån här husmors-tv som de här mina förträffliga arrangörer inte hade räknat med. Så att, och de fick ju steka sina revbensspjäll färdiga då. Jag var ju skitförbannad alltså. För att vår repetitionstid blev ju inte längre för det. Och sen så på kvällen så gick vår föreställning av stapeln. Jag var besatt av det här med tv. Och då när vi hade fått den där tvn, jag åkte hem och satt och tittade på testbilden. Jag tyckte den var så märkvärdig. Jo, men det var ju oerhört märkvärdigt. Och du är fortfarande lite besatt av tv? Ja, jag är fortfarande oroad av det. Nå, det var inte det vi skulle tala om, utan det var om scener ur ett äktenskap. Den första scenen jag skrev, som då var väldigt personlig och ruskig och som nog plågar mig fortfarande när jag tänker på det, det var det att jag var i Stockholm och så hade jag blivit kär i en flicka som heter Gun. Här har du den då. Och så blev jag kär i henne. Och så hade jag 4 barn och hustru i Göteborg. Och sen så skulle Gun åka till Paris. Och då så, egentligen förfärligt. Så dagen innan, jag skulle åka till Paris, så åkte jag ner till Göteborg. Och jag kommer ihåg, Ellen blev så glad att jag kom då, lite överraskande. Och sen med samma så satt jag, tog inte ens av mig rocken, utan jag satte mig ner på sängen och berättade alltihopa. Om det här med Gud och att vi skulle åka till Paris och att jag skulle vara borta i 3 månader och så vidare. Kan inte du och jag bli som moster Miriam och onkel David och bara gå omkring och utstråla trycket? Men vad är det? Är du ledsen? Har det hänt någonting? Vad är det?
tala om vad det är. Jag kom hit ikväll för att jag ville tala med dig om en sak. Jag har gått och blivit kär, förstår du? Ja, det är oerhört löjligt. Kanske är det alldeles åt helvete. Ja, antagligen är det åt helvete. Så att det var nog en sorts... att jag skulle skriva av med någonting då. Så den skrev jag... det var den första jag skrev. Och sen så... det är tredje scenen. Och sen så... så från den scenen, förstår du, så strålar hela den övriga historien ut i olika riktningar. Så det fanns nog någon väldig sprängkraft i själva den här tredje scenen. För det räckte till för allt det övriga. Mm. En scen som du har burit på i 20 år då? Va? En scen som du har burit på i över 20 år då vid det? Lager. Ja, det kan man nog säga. För jag fortfarande. Ja. Där har jag en jag har gjort mig om i stort sett med allt vad dåligt samvete heter. För det tycker jag bara är koketeri. Men det där känns ruskigt fortfarande att tänka på. Att jag kunde vara så fruktansvärt hänsynslös. Men det var så. Jag tror du satt över 4 miljoner och tittade på varje avsnitt. Ja, det var någonting sånt där. Alltså att biograferna kunde lika gärna stänga de där kvällarna. Och gatorna var tomma. Jag fick ju byta telefonnummer för jag blev någon sorts äktenskapsrådgivare. Folk ringde till mig. Så det ibland är det här yrket, det här läskiga yrket, så har det sin komik. Alltså det har någon sorts makalös komik, det här jobbet, när det vill sig. Förskrämt viskande, intressant. Sedan, vad har vi ni två? Vi ska vara på pass här borta. Kom fram här, ska ni sitta. Här kan ni vara någonstans. Så ja. Vi ska bara titta efter här. Så. Jag kommer ihåg när jag var väldigt liten. Och innan jag hade börjat skolan, min bror som var 4 år äldre, vi delade ju rum då i barnkammaren. Och jag kommer ihåg då när jag hade fått min frukost. Min bror hade gått till skolan och jag kom in i barnkammaren och gick fram till det här stora vita skåpet där alla leksakerna fanns. Och slog upp dörrarna till det där och tittade och planerade vad jag skulle leka under den där dagen. Och det löjliga är att när jag kommer in i studion eller kommer ner på scenen eller i repetitionssalen, så är det samma känsla fortfarande. Det är så egendomligt. Men jag kan precis komma ihåg den där känslan. Så det är en lek på något sätt för dig fortfarande, detta? Som djupt allvarliga samtidigt? Ja, det är väl det är nog, jag tror i högsta grad att det fortfarande är lek. Du vet att man kan vara utan det mesta när man spelar teater, men tre saker kan man inte vara utan. Det är en pjäs, publik och skådespelare. Ordet skådespelaren, åskådaren, det är allt som behövs. Det enda som behövs för att undret ska verka, det är min övertygelse. Min innersta övertygelse, men jag följer den aldrig. Jag är alldeles förbunden med det här depraverade, dammiga, skitiga instrumentet. Ja, det men att det spökar här, det är ju självklart.
Du ska tänka, ända från 1908 så har alltså människor stått på denna scen, stora personligheter, och laddat ur sig emotionellt alltså. Det är alltså, om man står där nere på scenen och det är alldeles tyst, så känner man ju att här finns väldiga laddningar. De säger till exempel att en stor skådespelerska som heter Harriet Bosse, att hon går igen, Strindbergs före detta hustru. Har du sett henne? Hon var stor skådespelerska. Makade skådespelerska. Och hon går omkring här på andra raden. Och henne har jag just sett. Då när jag var teaterchef så var det kväll jag hade suttit länge här på mitt rum. Och då ställde jag mig där borta vid barriären och tittade ner bara. För jag tycker det är så skojigt att titta ner på den där marmorfoajén. Och så kände jag att det var någon där nära, så mitt emot mig. Så var det en alldeles levande, alldeles påtaglig gestalt, en kvinnogestalt, elegant klädd i en grå dräkt som stod där. Och sen så gick hon åt höger och så försvann hon där bakom en pelare. Så det är flera som har sett spöken här. Och jag är övertygad, Erland och jag som är gamla här på teatern, vi säger ju det, att vi kommer ju att spöka här. We rehearsed at the Royal Dramatic Theatre. We were in the big rehearsing room, and then suddenly somebody came to me and said, the police is downstairs and want to talk to you. And I said, I couldn't imagine. So I said, can't they wait until the lunch break? It's 20 minutes. And then the man said, it's impossible, they won't go away. Then I went down to the to the room of my secretary, and there were a policeman who said, we have to take you to the station, to the station. Yeah, to the police. And I said, why? And he said, it's about the tax, your taxes. And I said, God heavens, what has happened? I was completely confused. De hade ställt upp en polis på gatan utanför också för att se till att inte jag sprang min väg. Efter sitt dramatiska avsked till Sverige, Ingmar Bergman första sidesnyhet i USA. Här tillsammans med sin fru på väg till en speciell presskonferens i Los Angeles för de stora amerikanska tv-bolagen. Bergmans avskedsbrev har givit negativ publicitet för Sverige. Sen var vi i Los Angeles rätt länge och letade efter någonstans att bo. Men sen så ringde Barbara Streisand och frågade om vi inte kunde komma till ett poolparty. Och då tackade jag så väldigt mycket för det, men sa att vi var tyvärr förhindrade. Så lade jag på luren och så sa jag till Ingrid, och det var på midsommarafton. Så sa jag till Ingrid att nu åker vi hem till Sverige. Och nu är vi på Fårö över sommaren. Sen åker vi tillbaka, sen åker vi till München. Och så blev det på det sättet. När jag kom till München så var jag någon sorts legend, va? Och då skulle vi göra, dumt nog så föreslog jag att vi skulle göra Drömspelet. Och det var 42 roller. Och det var underbara skådespelare, de här på Residensteatern. Men jag känner dem ju inte. Men så satt vi där då på
kollationeringen. Alltså första mötet. Det var ju en fas alltså. Jag tänkte det, hur fan förklarar jag för dessa 42 människor där som Strindberg säger, det är synd om människorna. För det finns inte på tyska. Det heter på tyska, heter det Es ist schade um den Menschen. Och det är någonting helt annat. Es ist schade um die Menschen. Das siehst du ein? Ja. Aber lass uns in Gottes Namen die Klippen vermeiden. Jetzt, wo wir sie so gut kennen. Trots att min tyska är obehindrad så var det svårt att regissera på tyska. Men därför att det är, men det är med skådespelare är det också så att man har en så att säga icke-verbal inre konversation. Och jag hittade så småningom en ensemble där på Residensteatern som jag trivdes väldigt bra med och som trivdes bra med mig. Säg mina döttrar! Då vi nu avstår ifrån härskarmakt och egendom och alla statsbekymmer, säg vem av er tre älskar mest sin far. Kung Lear var det första jag gjorde här hemma. Och det var så rörande därför att då så frågade jag, jag går aldrig fram och tackar för applåder, jag tycker det är skådespelarnas sak. Men då var jag med in. Och då så fick jag plötsligt en blomma av Jarl Kulle som stod bredvid mig och så sa han välkommen hem. Jag blev fruktansvärt rörd. På töljen där borta medverkade fadern. När soffan framträdde i Hedda Gabler. Bordet använde jag ett tartuff. Stolarna i mitt förra drömspel. I det bekanta. Jag hälsar på dem som på gamla vänner. Men bäst tycker jag om mina repetitionsskärmar. Påminner mig om min barndom. Jag hade en stor trälåda full med byggklossar av enklaste slag. Föreställa allt jag kunde önska mig. För mig är det bäst så. Stol, bord, skärm, scenrum, arbetsljus, skådespelare i vardagsmundering, rörelser, röster, ansikten. Stillhet. Magi. Allting föreställer. Ingenting är. Kan du berätta om hur det går till när du väljer en pjäs här? Ja, det är en... Då finns det alltid... Det finns alltså ett antal pjäser. Som jag vill sätta upp. Som du alltid har en lista med pjäser? En så att säga en kappsäck med pjäser i. Sen kommer den avgörande faktorn. Och det är när man känner att man har en rollbesättning. Till exempel, jag ville väl förfärligt gärna göra... Dockhemmet, Ibsen. Jag tyckte att vi hade en Nora. Men sen så gjorde jag drömspelet här. Och då var Pernilla August ganska ny. Utsprungen ifrån elevskolan. Och så tänkte jag det att hurra, nu har vi en Nora. Och sedan några år senare så gjorde vi Dockhemmet. Och sen då så var det ju så roligt att sen få göra
gengångare med henne också. Mm. Gengångare? Gengångare! Gläd er, madame. Tack vare min mor är Alfons äntligen fri. Läs själv. Markisinnan de Sade var unik på ett sätt. Och sen fick jag då en underbar ensemble. En sån där som jag brukar säga med gränslösa skådespelare. När du ser tillbaka på ditt liv på teatern, finns det någon föreställning som du värderar högre än de andra? Och det kanske inte är min bästa, men den som står mitt hjärta närmast kan man kanske säga. Det är Shakespeares Vintersagan. Och jag har funderat mycket vad orsaken är till det. Och det kan hända att orsaken helt enkelt är den att det var en väldigt lycklig arbetstid. Och så hade jag en underbar ensemble med Pernilla och Börje i huvudrollerna och runt omkring bara fina skådespelare. Jag är för evigt din, så sa du då. Se där. Två gånger har jag talat väl. Den första vann jag mig en kunglig make för hela livet. Den andra gången fick jag en vän. Ja, för en liten tid. August Strindberg, varför har han följt dig genom åren? Nu får du försöka en gång säga... Då säger vi det, då säger det. Och August. Säger det, August säger det. Ja, varsågod. Hon får börja en gång till. Okej. Okay. Stilla, varsågod, börja. August Strindberg, varför har han följt dig genom åren? Ja, det börjar väldigt tidigt. Jag läste hans kammarspel. Av någon anledning så kom jag över dem. Och jag var väl kanske 14 år eller någonting sånt där. Och blev ohyggligt tagen av framförallt Pelikanen. Och jag har funderat efteråt vad det kunde bero på. För jag konsumerade mycket, jag läste mycket. Men att just Strindberg och framförallt då de här kammarspelarna som jag inte förstod något vidare mycket av. Att det tog mig. Men jag tror det att jag gick med så mycket vrede, om man nu ska vara högtidlig. Jag gick med så mycket aggressioner i mig. Så att det var inte det att jag förstod vad pjäsen handlade. Olika pjäserna, du kan ju tänka spöksonat. Svårt för en 14-åring att begripa någonting av spöksonat. Men jag förstod tonfallet. Jag förstod aggressionen. Jag förstod raseriet. Och sen fick jag 65 kronor av den omätligt rika tant von Sydow, tant Anna von Sydow. Och då gick jag ner till ett antikvariat som låg på Birger och köpte Landqvists kommenterade upplaga. Alltså rubbet alla 55
jag tror att det är 55 volymerna. Och ställde upp dem på min popkula hemma. Och la mig ner på sängen och tittade på dem där. Under de åren som har gått så har de här pjäserna framför allt verkat olika på mig. Drömspel har jag gjort 4 gånger till exempel. Jag ska äta kol, fastän det är kval för mig. Alltså ett samliv i kval. Den enas njutning, den andras plåga. Det är synd om människorna. Du inser det? Ja. Det är synd om människorna. Du inser det? Ja. Es ist schade um die Menschen. Das siehst du ein? Ja. Det är synd om människorna. Du inser det? Ja. Jag har till och med drömt en natt. Det var när jag gjorde sista drömspelet. Och då drömde jag en natt att Strindberg ringde till mig och sa att han ville träffa mig och att vi skulle gå en promenad på Karlavägen. Jag bor ju där Strindberg bodde. Och alltså på Karlaplan 10. Han bodde i samma hus. Och då kom jag ihåg att jag var oerhört angelägen. Jag var väldigt skärrad inför den där promenaden. Och jag förstod det att vi skulle ta upp det här med att jag hade skojat med sista delen av Fingalsgrottan. Och det som var det viktigaste för mig, det var att jag skulle komma ihåg att han hette inte August, han hette August. Han blev skitförbannad när folk kallade honom för August. Jag älskar honom som musik. Du förstår det att hans sätt att behandla svenska språket, det är oöverträffat. En fågelfångare som jag, det ser den inte varje dag. Men känner alla människor till. Jag fångar fåglar med min drill. Jag härmar alla fåglars låt på si, så här bär jag mig åt. Så för jag glatt min fångst i hand, och Papageno är mitt namn. Det förargar mig som fan att jag inte har fått göra Hoffmans äventyr, alltså operan. Jag är ledsen för det. Att det aldrig blev. I stort sett är jag väldigt nöjd. Men så finns det pjäser. Som till exempel då Rosmersholm. Jag ska göra det i radio. Det är roligt att göra det i radio. Man kan få ut väldigt mycket av det. Men herregud på scenen, vet du. Du ska ge mig solen. Det verkar som gengångare blir din sista teateruppsättning. Ja, det är det. Varför är just det din avskedsföreställning? Nej, det har jag bestämt. Det ska inte vara något mera. Det är bra nu.
Jag har i princip nu avslutat min verksamhet med film och teater och tv. Hur känns det? Det är avslutat. Och när jag säger det så skakar folk på huvudet och ser finurliga ut och säger det att jo, så där har du sagt förr också. Och det är alldeles riktigt. När det gällde Fanny och Alexander så blev det så. För det var faktiskt min sista film. Mm. Och men när det har gällt teatern så har det varit mycket svårare. Jag är otroligt mycket djupare fästad vid teatern än vid filmen. Jag skulle gränslöst gärna vilja få fortsätta med teatern, men jag vet att jag ska inte göra det.